All right. Det här är, vad blir det? Attempt number 9. Yeah. Vi spelar den här videon 9 gånger. Bilen blir avbruten gång på gång på gång på gång. Hopefully it doesn't crash now. Vad har jag sagt? Vad har jag inte sagt? Ja. Hej Daniel. Hej killarna. Det är Hylus som ni kan se. Tyvärr ska jag inte vara med er idag. De har säkert förklarat varför. Med Köpenhamn, med Elsa. På vår årsdag. Datumen krockade tyvärr och it all became a mess. Men what to do? Now we're here. Så, dagen för en av mina nära vänners svensexor har kommit. It's crazy. Och om en månad så kommer samma vän också gifta sig. Which is even crazier. Det är svårt att tro, det är svårt att smälta. Men det händer. Och vi alla visste att det skulle vara ni två. Vi visste att det skulle vara Daniel och Miriam. Såklart. Och att ni skulle göra det först. I mean, of course. Vi är så stolta över er. Jag är så stolt över dig. Det är så coolt att det här händer. Jag har inte skrivit eller förberett någonting. I'm just freestyling off the top of my head. Jag vet inte om jag kommer slänga där i iMovie and chop it up. Eller om jag bara kommer skicka som det är. But regardless. Jag tänker att jag inte skulle spela in den här videon om jag hade stått på fel sida av volleybollplanen. Jag vet inte om du vet. Jag vet inte om du var där då. Men det hela började ju Wow Camp 2017. När jag körde volleyboll med Joel Dunemir. Och råkade skjuta över bollen där Olle och Benny och några andra satt. Om jag och Joel hade bytt plats så kanske det skulle vara Joel Dunemir som gjorde den här videon. Crazy. Och tänk att det är samma person som ska gifta sig som jag nattgibbat med. Som har varit på mina födelsedagsfester. Och bara, you know, spenderat de senaste 5 åren med. Jag kan tänka mig att det är ännu sjukare för resten av min kille som har känt Daniel hela livet. Det är så kul att det händer. Vi alla ser fram emot det här. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Jag måste visa rummet. Det här är typ så här, det är så här home pod living. Jag ska visa resten av rummet. Här är resten av rummet. Ska visa hur utsidan ser ut. Yeah. We live in lavish out here. You know what I'm saying? Yeah. Jag vet inte vad mer jag ska säga som sagt. Jag ska inte dra ut på allt för länge. Jag hoppas att ni har en fett rolig dag. Det ser ut som att ni har en rolig dag hittills. Jag vill gärna se videorna och ha typ så här, catch up på Discord eller någonting. Om inte... Tidigare så ses vi på bröllopsdagen. jag älskar dig alla. Kan inte prata. Jag älskar dig Daniel. Det är sjukt den här dagen ni kommer. It's such a blessing. Jag ska inte prata för mycket klyschor och sånt. Men summan och kardemumman är mycket kärlek till er. Så coolt att det här händer. Jag ser att videon börjar under 4 minuter. Så I'mma wrap it up. Got some things to do. Got some touristing to do too. Wow, you're getting married!